2, 1, start. 80. Vänster 2, 80. Vänster 5, nyper till 2. Vänster 5, nyper till 2. Till höger 3 i vänster 2. Upp. Vänster 2, upp. 40. Vänster 2 i höger 2. Öppnar 30. Höger 2, öppnar 30. Vänster 4 i höger 2. 30. Vänster 3 över krön, sten inner. Höger 3, 20. Chikan, håll vänster, 30. Krön i hårnål vänster, 30. Vänster 4. Vänster 4, 30. Höger 4, 30. Lyft 30. Vänster 4 omgående. Höger 4, 80. Höger 1, 80. Höger 3, lång. Till vänster 2. Höger 3, lång här. Höger 3, lång. Till krön 50. Vänster 2, 50. Vänster 2, 50. Vänster 6, 80. Hårnål, höger, lång. Vänster 1. Krön. Till håll höger, 40. Ner. Höger 2, öppnar 50. Krön 50. Vänster 4, 30. Höger 4, vänster 4, höger 4, 120. Hårnål vänster, 30. Hårnål höger, 60. Vänster 3, 30. Höger 3. Till vänster 3, 40. Höger 3, 50. Krön ner, vänster 2, 40. Och... Ja. Ja, fan.